Jo, idag är alltså så. Den stora dagen har äntligen kommit. Jag ska nu be mig mot Tim, så vi ska ta oss upp till Mantorp där Tim ska köra drifting och jag ska göra en så fet film jag kan. Jag har hämtat min nytryckta mediaväst. Den har jag tryckt på Åkessons i Sölve, väldigt bra företag, och dit. De håller vad de lovar och det blir väldigt, väldigt bra. Mycket, mycket fint. Installerade och färdiga på Mantorp. Nu ska jag och Tim åka och besiktiga bilen för driftingen imorgon. Besiktningen gick väldigt bra. Vi sitter just nu på utsidan och bara tar lugnt i solen, chillar lite. Se vad som händer för kul. Ikväll ska vara ett stort diskotält här, så vi får se vad som händer. Det blir nog något roligt. Hur känns det då? Blond, långt hår. Ja. Det är jävligt bra. Ja, man kan så eller något. Ja, det är ju valfritt. Ja, det är ju också. Jag har backat lite. Fan vad dåligt. Ja, det är fint. Ja, flaggorna pekar ju åt olika håll. Vilket jävla skit det här, för jag har slått i mobil. Det är bra, så kan vi ha med en bärfa. Jag tror du är en bärfa. Hallå. Hej Simon. Fest. Ska du gå och lägga dig? Gratt. Vill du säga hej då till vloggen? Ja, hej då. Godnatt. Fika. Fika lugnt. God morgon. Nu har vi precis varit på genomgång för förare och medåkare, för att vi ska veta det till vad bilen välter eller vad flaggen visar och såna här grejer. Jag tror det kommer bli en jävligt rolig och inspirerande dag med mitt mediapass, och jag tänker filma så mycket jag kan, lägga in lite i vloggen, men ni får se resten i en enskild film på Bilmas of Sweden. Skulle gå ut en rulla. Jag börjar pissa. Där var det toaletten. Ja, vi frågar om när det...
fejkar du mycket? Man måste fejka nu när det är varmt. Det har varit två väldigt hetsiga och jävligt roliga dagar på Mantorp. Ni ser, det har varit väldigt mycket sol. Jag är röd som en liten tomat. Vi kom fram runt ett någon gång. Vi ställde upp tälten och riggade, tog fram bilen. Så till så allting fungerade och fixade och donade lite. Jag gick runt, filmade lite, fixade, tog lite foton. Dag två, då fick jag prova åka med Tim. Jag hade köpt ett medåkarpass och här är mitt fokuserman. Här är mitt media, Mantorp, och mitt medåkspass som jag köpte. Det kostade 200 kronor, man var tvungen att ha heltäckande kläder och en godkänd hjälm. Det funkar jättebra med en MC-hjälm, crosshjälm eller en riktig bilhjälm. Jag fick prova att åka med Tim en runda, ett pass då som varade i 20 minuter. Där han körde och driftade och jag lyckades smyga med mig kameran med in. Bimis of Sweden var en väldigt, väldigt rolig och bra bilträff. Det är många entusiaster som kör både nya, gamla och bara mittemellan bilar och är riktiga entusiaster till just BMW-märket. Vilket jag tycker är helt fascinerande då jag är jätteointresserad av bilar själv. Kanske därför jag kör en Amarok också för att jag inte riktigt bryr mig. Men ja, nog om det. Allting funkade hur bra som helst. Mediapass, medåkning. Alla körningar, allt flöt på hur bra som helst. Men jag hade velat ha en liten genomgång med oss i media. Detta var min första gång på en... Jag hade velat ha en liten genomgång. För det är ändå en säkerhet och också reklam utåt för Bimis of Sweden. Om vi kan sköta oss själva och gå runt på banan och känna oss trygga och säkra. På vägen hem blev det inte jättemycket filmat. Jag var ganska soltrött. Och allmänt sliten då jag inte sov jättemycket på natten och vaknade tidigt för att, ja, ni som känner mig, ni vet att jag gör det. Så jag valde att plocka ner vloggkameran på vägen hem för att jag ville ha tid ifrån kameran och lugna ner mitt huvud som går i 150 km 18 timmar om dygnet. Så jag och Nogge, Filip Nordgren, vi åkte i hans nya, jävligt fina BMW M3 E92, har jag fått lära mig idag. Jajamän, där satt den. Och jag fick även prova att köra den. Jag har aldrig kört en bil med så många hästkrafter innan och jag tyckte det var jävligt häftigt. Tack Filip för jag fick prova din bil. Och nu sitter jag här och ska kolla igenom alla 324 olika klipp som jag har lyckats filma ihop. Och ska se om jag kan göra något vettigt av detta då jag har både en vloggkamera, jag har min gimbalkamera. Jag har min mammas systemkamera och jag är väldigt soltrött och jag har nästintill vänt på dygnet, så jag har några timmar framför mig. Jag tackar för mig så länge, så syns vi i nästa vlogg som jag har ingen aning när det blir. Oink bank. Vi syns i nästa vlogg. Tack för att ni kollar. Prenumerera. Följ mig på Instagram. Hej, jag vloggar. Så syns vi i nästa vlogg. Har du inte kollat in mina andra vloggar, detta är första gången du hittar till mig. Titta tillbaka, kolla, lämna en kommentar, säg vad du tycker. Jag ska försöka förbättra så mycket jag kan. Tacka även er som har skrivit till mig på både Facebook, Snapchat och skickat sms. Och tycker jag ska fortsätta med det jag gör och tro på det jag gör. Det glädjer mig något jävulst, ska ni veta. Det sitter långt inne då det är några som kritiserar mig, vilket jag skiter fullständigt i vad de tycker. Jag gör mitt race och jag gör vad jag vill. Du har ingenting att säga till om. På återseende, på obestämd tid, så att säga.